Ja, Kalle, det blev 5-1 vinst här i första matchen i Superettan. Hur nöjd är man med det? Ja, men det är klart man är nöjd. 5-1 är, ja, det är ett väldigt bra resultat. Det är väl någonting som vi hade tagit av alla dagar i veckan om vi hade fått höra innan. Så jo, men det känns bra. Det gör det, absolut. Ja, det gör det. Är du nöjd med din insats också? Tycker du den speglar resultatet? Ja, alltså... Jag tycker inte vi gör en perfekt match på något sätt, utan vi gör ju 5 mål, vilket är väldigt bra. Men samtidigt får man väl vara ärlig och säga att de förra man utvisad och att de kanske inte är jättevältrimmade, och det märks att de har många nya spelare. Men det är ändå starkt att vinna med, ja, nu vinner med 4 bollar, och det får man vara nöjd med, absolut. Så det var en okej match från vår sida. Vi gör en bra match, vi håller i bollen bra när det behövs och anfaller, och vi kommer in bra emellan deras backar och bakom. Vi skapar mycket målchanser och vi kunde ju ut fler mål faktiskt, men man kan inte klaga, vi gjorde under 5 mål. Och fast vi borde ha hållit nollan kanske, vi borde inte bjudit in dem alls. Jag tror att det här resultatet kan spåra er ännu mer inför fortsättningen här nu? Nej, men vi har väl sagt hela tiden att vi ska ta en vecka i taget och en match i taget. Och nu klarar vi av den här matchen. Och så, nu är en dryg vecka kvar då till nästa match, Djurgården hemma, om jag minns rätt. Och vi bygger vidare på det, på vårt spel liksom. Det hade vi torskat den matchen, det hade inte förändrat så mycket, utan vi kör vår grej liksom, och den tror vi på. Det känns skönt, vi bevisar att vi är ett starkt lag ännu en gång, och jag vet inte riktigt vad jag ska säga, vi är ett bra lag alltså. Jag trodde på vinst idag. Ja, för egen del då, du gjorde 2 mål idag. Vad tycker du om din insats? Ja, jag tycker det är godkänd idag och kändes skönt att få göra 2 mål faktiskt. Det var fördelat alla mål, det var många som fick göra mål idag. Det var skönt att man fick göra 2. Det kändes skönt faktiskt. En del folk från Uppsala här idag, men det lär ju bli ännu fler på Studan på tisdag. Ska det bli kul att komma ut där igen? Ja, det ska bli jättekul, verkligen. Studan är, det är vår borg liksom, och där trivs vi jättebra. Så det, ja, vi vill ha dit så mycket folk som möjligt, och jag vet inte hur många västra var här idag, men de var väl säkert, ja, man kan vara upp mot 300 kanske, något sånt. Alltså det vore jättekul om det kommer mycket folk på tisdag då. Absolut, det hoppas vi på. Ja, man har längtat sedan förra året. Jag var inte med så mycket bara under hösten. Det är en fin stämning där hemma på Studan, så jag längtar mycket.